Då var det dags för nästa förvaring. Och den är stor. Det är en going places. Alltså en garderob till att ha sina kläder, skor, lite borstar och lite så med sig. När man åker iväg kanske lite över helgen eller så. Här har jag lite grejer jag vill visa så här i början innan vi kommer igång med själva syendet för mycket. Ni har stora stycken ni jobbar med. Det är inte så lätt att få plats med dem här i kamerafilmbiten. Viktigt är ju de här lapparna ni sätter på. Ni markerar ut och så vidare. Det som är det viktiga nu är att i mönstret så är det inte tilltaget mycket i sömsmån. Och det ser ni här. Så att jag skulle rekommendera er att ni lägger till en inch på bredden och en inch på längden minst. Och vill ni kvilta väldigt tätt så kanske ytterligare lite grann till. För det drar ju ihop sig när ni kviltar det. Så lägg till minst en inch per sida så att ni får ihop det. Så att ni har någonting att ge på. För det är precis på millimetrarna att ni får det. Så det stämmer annars. Här kan ni se hur jag har gjort. Med linjer och så vidare. Jag ritar. Och sen syr jag då på båda sidorna. Jag har sytt med svart för att ni ska kunna se att jag gör. Och sen skär ni då på själva linjen. Och att de här sydda linjerna här är spikraka, det behövs inte. Det är för att ni ska hålla ner det. Så att... att det blir jätterakt, det är inte jättenoga. Det får ju inte gå för långt in för då hamnar du så det syns. Men skär i alla fall i dem sen så ni får ut era delar. Och den ena stora delen ska bli tre delar. Och den andra ska vara med två delar som är de långa sidorna. Så då har ni bara, ni syr runt om. Och långa delar. Så har ni mönsterpasset, tyg som går på ett håll. Så tänk på att ni får blommorna på rätt håll. Säg något om baksidestyget och kviltningen. Baksidestyg, ja. På den här har vi ju faktiskt Åsa varit jättesmart. Här är ju jättefina rutor att kunna kvilta efter. Linjerna på blommorna, eller vad vi ska kalla dem, kan man följa. Så vill man sy så man får små rutor, gör man det. Vill man ha lite större rutor, gör man det. Men det är ju väldigt enkelt att följa. Så ibland när man väljer sina baksidestyger så det är bra att ha så man får lite enkelt när man kviltar det. Något mer? Nej. Då ska vi se. Då går vi vidare till nästa viktiga grej. Här har vi det här som ska bli sidorna runt omkring. Den här lilla grejen, den är cirka 3 meter lång. Den är lite annorlunda hur vi gör. Här måste ni skarva ihop soft and stable till att börja med. Och då lägger ni ihop dem kant till kant. Och sen så syr ni med en zigzag eller tresteg zigzag är bättre. Så ni får det så att det riktigt håller ihop. Så det är grejet, ni zigzackar ihop så ni får en sån jättelång bit. Sen syr man den lite annorlunda mot vad vi brukar göra. Det är ju för att det är väldigt långt och klumpigt. Ni har er soft and stable. Ni lägger på er tygbit så den ligger mitt på. Så att ni får lite soft and stable på var sida om. Nålar fast det eller sätter med klämmor eller sätter med de här... vad heter det? Skitpistolen. Så att det riktigt sitter fast. Sen syr ni en söm. En åttondels inch in ungefär. Så det sitter fast. Ni har ingenting på baksidan nu. Utan ni syr bara fast själva framtyget och yttertyget på det. När ni har gjort det så ska ni skära bort det soft and stable som sticker utanför. Så ni har bara själva tyg. Kanterna. När ni har gjort det så vänder ni på det hela, lägger på det som är fodertyget och syr fast den igen en åttondels inch in kanten runt om alltihopa. När det är gjort mäter ni från sidan och in och markerar mitten. Det står i mönstret på sidan 3, precis som ni gör. Markerar den och så syr ni på linjen. Inte vid sidan om utan på den linjen. För den kommer markera så att ni kan vika väskan. Att den blir lätt att fälla ihop. Då var det dags att fortsätta. Det ni ska göra nu är att göra era bindingar. Så den är gjord.
Det står på sidan 3 i mönstret, väldigt tydligt hur ni gör. Är ni osäkra så gå in och titta på tidigare filmer där vi visar hur man gör det. Lägger vi det till sidan. Sen ska vi göra vid det som är ficka A. Och där ska vi sy på blixtlåset på ovankanten på själva den kviltade biten. Jag har gjort det här, vi har gjort det så många gånger innan. Så att det är nästan som ni får titta på de andra filmerna. Där ni lägger det räta mot räta, sår fast med en kvarts inch, viker ner kanten och syr en stickning längst ut. Och då får ni ju stickningen på framsidan. Snabbt, enkelt. På den syr ni sen på bindingen på blixtlåsets ovankant. Ni syr på den från baksidan, dubbelvikt, viker över den och syr ner stickningen. Har ni blixtlås på metervara, trär ni i kläppen. Och annars så ser ni till att ni har en kläpp som är på själva den blixtlåsdelen. Nästa del, då tar vi fram meshbitarna. Då har ni en som är lite bredare, en som är lite smalare. Den som är den smalare, om man vill göra som mönstret säger, har 3 styckna kläppar som ni trär på blixtlåset innan ni gör någonting. Och den som då är den bredare biten ska ha 2 kläppar. Vill man ha fler fack så har man 3 kläppar även på den. Eller om man vill ha mindre fack så kan man ha 4 också. Men jag rekommenderar att ha en delning mitt på, för annars blir det ett väldigt långt fack som kanske plösar lite. Här så sätter ni på bindingen på själva meshen. Jag tar fram min visningsdel. Som sagt, finns det ingen rät avsida på meshen. Så ni syr på den, viker den dubbel, syr på den med en kvarts inch sömsmån. Viker upp den, ser till att själva meshen också ligger uppåt så den inte hamnar nedanför. Och sen viker ni över kanten och syr er stickning där. När ni har gjort det så ska ni sätta på den kanten på blixtlåset. Och som vanligt, bastingtejpen, den är guld. Sätter fast den. Sätter på ert blixtlås så att ni inte ser själva blixtlåskanten på undersidan. Utan den ska ligga så ni har tyget så ni ser det. Sätter fast det med en stickning upp i kanten. Sen väljer man igen, antingen syr man mitt i som jag gjort där, eller så syr man en gång till i den nederkanten. Och på det jag har sytt här har jag valt att sy i samma söm där nere, så man har 2 stickningar bara. När den är på plats, återigen binding på ovansidan på blixtlåset. Så att ni får dit den från baksidan och syr fast den på framsidan. Ni gör precis likadant med den breda biten. Och sen fortsätter vi strax.